När den här nära döden upplevelse kickade igång, då var det inte alls som jag hade trott. Ingenting var som jag hade trott. Du kan börja berätta lite om vem du är och vad du jobbar med. Jag jobbar med människor i hela livet. Från början psykoterapeut på BUP och familjeterapeut. Och sen efter ett tag när jag började jobba privat så blev jag ledarutvecklare, coach, handledare. Och det handlar om att hjälpa så att man ska hitta sig själv och lära känna sig själv och hitta sitt sätt att må bra. Berätta när du fick din nära döden-upplevelse och vad var det som hände? Ja. Jag fick en förkylning och den gavs inte och jag blev mer och mer hostig. Och för att göra en lång historia kort så fick jag den här bakteriella lungsjukdomen. Det som kallas för TVAR. Så gick inte att ligga ner för då kändes det som att kvävas. För att göra en lång trist historia väldigt kort så slutade det med att jag satt upp. Min upplevelse att jag sov aldrig. Sen så just den här specifika kvällen, jag hade liksom känt hela dagen att jag orkar inte hosta mer eller någonting. Och då, just för att det lät liksom som jag skulle kvävas när jag väl hostade, så blev det mer och mer svårt att andas. Jag fick mer och mer slem. Det var bara hemskt faktiskt. Och sen så kände jag bara liksom plötsligt att mitt struplock stängdes igen och mitt hjärta gick saktare och saktare och saktare. Jag hade ju totalt galopperande panik. Så här, jag hade ju liksom, jag kunde ju inte ropa på någon för jag hade ju liksom inte luft. Och sådär. Och så bara kände jag hur det liksom stannade till i bröstet. Och jag hann bara tänka, shit, nu är det kört. Men jag vet ju nu hur det känns när hjärtat stannar. Och då var det som kroppen, ja okej, då slutar det. I exakt den sekunden, eller tusendels sekunden, så mådde jag kanon. Jag mådde så fantastiskt så att jag kände mig lyckligare än vad jag hade varit någonsin. Och det kom så, vad ska jag säga, otippat får jag säga. Och jag var helt... Nej, men jag var förundrad. Jag var inte beredd på att det skulle vara så verkligt. Och jag tänker på det. Jag måste ju liksom ha suttit upp men kroppen låg ner. Så jag satt i min egen kropp eller vad jag ska säga. Tittade mig runt på väggarna. Och tänkte att gud vad vackert allt det är. Jag tittade på mina liksom halvskitiga IKEA-gardiner. Där jag kunde se atomerna röra sig. Jag tänkte ingenting på vad som hade hänt 2 sekunder tidigare. Inget. Och det känns ju helt bisarrt alltså. Jag satt väl där och var allmänt lycklig i min kropp. Och sen så blev det ljusare ovanför mig. Och så blev jag liksom, tittar jag uppåt. Men jag har insett efteråt att jag svävade sakta upp mot taket. Men det fattar ju inte jag. Jag bara tittade för det var ännu häftigare så att det var... Och jag känner mig så otroligt älskad alltså. Kärlek är inte så tokigt men den magnituden. Jag har ju liksom 3 barn och jag hade någon sagt vad är ditt livs lyckligaste ögonblick? Då hade jag ju lätt tagit när barnen föddes. Men det här var ju liksom gånger 1 miljard alltså så att liksom säkringen gick ju. Och så bara svävar jag där. Så söks jag uppåt. Nej men det känns mer som jag var i mitt rum och sen plötsligt var någon annanstans. Och där mådde jag ännu bättre. Jag stod på någonting, ja, gräsmatta, någonting sånt där.
Det var helt underbart. Blommor och färger, ljuset, skiftena, nyanserna. Hur allting, både färgen och utseendet på växter och sånt där, vibrerade av liv och medvetande. Allt jag kunde se och ta på levde. Det var som att gräsmattan sa till mig, äntligen kommer du. Och det är ju jättehäftigt. Här i livet går man och känner sig lite halvensam för sina tankar och tänker att ingen förstår en riktigt. Och så är det en hel värld som vet vem man är. Det konstigaste är väl att det känns alldeles bekvämt. Ja, det är klart att det är så här. Hur skulle du förklara den känslan av verklighet om du jämför med en dröm? Verklighetsnivån är så extremt accelererad. Allt här, att ha en kropp, sitta här som det är nu, det är liksom utan fokus. Och sen så plötsligt så blir det liksom knivskarpt allting. Det är det. Och det är skarpt det som är nära. Och det är skarpt det som är långt bort. Allt är lika skarpt. Det är så otroligt stor verklighetsskillnad. Det var som att vakna upp i en dröm. Jag kände att jag är hemma. Det var så oväntat. Det här är ju riktiga, det här är hemma. Så livet kändes ganska suddigt, som en dröm. Och nu var jag hemma och det var så skönt att vara hemma. Liksom som man skulle vilja springa och hoppa runt och bara skrika och lycka. Typ så var det. Så jag står och har liksom ett härligt ögonblick och så står det bara en karl framför mig. Men sen är jag liksom vande mig vid det här oerhört starka ljuset från honom. Så kunde jag ju se linjer, så han hade skägg, han hade lite halvlångt hår. Och han var så cool. Alltså det fanns en liksom sån här mysig, härlig humor som liksom, man känner ju, om man träffar en glad människa så känner man, här är en himla glad människa. Och först så bara stod han där och jag stod och tittade på honom och så började han prata och det var som att vi fortsatte ett samtal som vi har hållit på med hur länge som helst. Och jag får upp massa minnen att han har alltid funnits för mig. Och med alltid, då pratar jag alltid. Han visste allt om mig. Det är ju en skum känsla. Om man tänker sig, om någon visste allt man har tänkt. Minsta fula tanke. Saker man tänker, det där var inte lyckat Johnny och sådär. Så. Men det är ju tur att ingen vet om det. Jag har sagt något snällt till en person, men jag tänker något elakt. Liksom. Han vet allt. Men han älskar mig lika mycket ändå. Älskar saker som jag inte kan älska hos mig. Så det var omtumlande, får jag säga. Jag tänkte, det är ju verkligen den här villkorslösa kärleken. Absolut, 100%. Det jag kunde se när jag stod, då var det ju också 3 individer bakom den här ljusgestalten. Som stod där och lyssnade uppmärksamt. De stod som i en dalgång eller vad man ska säga. Lite längre bort. Och så lite till vänster så stod det en jättestor grupp. Sen vet jag ju efteråt att de rätt fram, det är alla människor som har levt före mig från det här livet. Alltså min farmor och farfar. Men mest var det till vänster. Och det var från mitt förra liv. Där var det hur mycket som helst. Knökfullt. Det finns ju ett uttryck som vi har. Man skulle höra en knappnål falla. När alla liksom håller andan och väntar. Så var det. Jag skulle göra någonting. Det var liksom, fanns ett program. Då ställde han sig på min högersida lite grann. Och så vände han sig framåt. Och då tittade jag också åt samma håll förstås.
För det kändes liksom som att liksom stämningen steg. Man fick en känsla att nu kommer det hända någonting. Och jag visste inte vad som skulle hända. Och sen så plötsligt kom livsgenomgången. Och då var den från innan min födelse. När jag bestämde att jag skulle födas. Tills hela mammas graviditet. Komma ihåg hur det liksom får vara när man ammas. Och alla saker som har hänt igen. Och sen skolan, förskolan, tonårsförälskelser. Fula handlingar och så vidare. Tills jag var 57. Men med den skillnaden att jag är mig själv. Fast en gång till. Allting finns där. Dofter, färger, allting. Jag ser situationen utifrån. Som om jag står vid sidan och tittar på vad som händer. Jag är också den andra individen som jag interagerar med. Och det konstiga är ju att det kändes helt naturligt. Och skulle du fråga hur lång tid tog det? Ja, det kan ha tagit 57 år. Eller det kan ha varit gjort på en 100-del sekund. För tiden finns inte. Ska jag sammanfatta mitt liv så hade jag väl tyckt varit liksom de 10 000 chansernas miss. Det var som att det fanns massa möjligheter som inte hade blivit använda. Som fanns bara att vänta på mig i situationen hela tiden. Jag hade kunnat tackat ja till. Jag borde ha pussat på henne där när jag gick i mellanstadiet. Och jag kanske egentligen skulle inte ha fegat ur utan stanna kvar i en situation och så vidare. Så att på något sätt så var det som i alla situationer jag gick igenom så förstod jag vad som hade kunnat hänt. Ja, det vet jag ju om nu då. Sådär. Men det var ju också mycket fint och vettigt som jag hade gjort. Men saker som jag varit väldigt mallig över, där var jag väl himla snäll ändå som en slags gyllene ögonblick. Det bara passerades liksom. Det var liksom en stor grej. Det var ingen annan som märkte hur himla snäll jag var. Jag var ju mest självgod. Det är jobbigt att se sig själv och förstå hur man är. Och hur andra ser en. Och det är himla positivt. För ibland när man kanske tror ingen gillar en. Och så märker man, de tyckte visst om mig. Jag fick bara något om bakfoten. Så det blir ju en slags korrigering av massa konstiga minnen man har. Och sen så blir det också en djupdykning i plågsamma minnen. Det som var absolut mest plågsamt. Och det är den här fegisen igen. Alltså jag ville ju gärna vara cool som alla de andra grabbarna i klassen. Men var ju inte den där som alla var rädd för eller så. Utan höll mig undan och var rädd för väldigt mycket. Och i mellanstadiet så hade vi en tjej som var lite olik. De andra hade lite andra kläder, inte våra modegrejer. Och sådär, jätterar tjej. Och jag vet inte vem som började, mobba henne. Och i den här situationen som var outhärdlig så då stod alla i en halvring runt henne och hon stod mot en vägg. Och så kallar de henne för en väldigt ful sak, skandera så här som barn kan göra. Jag var i mellanstadiet. Och jag ville liksom ligga bra till hos alla de andra kaxiga killarna. Så jag sa exakt samma sak. Och då blev jag ju henne. Så att jag kände ju hur våra ord förintade henne. Hur vi skadade henne. Och sen fick jag följa med i hela hennes liv. Hur det här kom upp i terapier. Vad gjorde med hennes självbild och annat. Så att jag kände, nej. Det är helt kört. Jag sa det till ljusgestalten att jag misslyckats. Tror du att i den här smärtan att det är också vägen till den här villkorslösa kärleken? För Precis.
För det är ju det som händer. Men innan det kommer så finns ju just insikten Mm. vad man har gjort. Och det här tänker jag när folk pratar om Hitler eller sådana som förgriper sig på barn eller annat som de tycker ska brinna i helvetet för evigt. Och så blir de förbannade när man säger men man blir inte dömd, man dömer sig själv. Och så säger de, då kommer de ju undan. Och då tänker jag, nej, det gör man ju inte alls alltså. Utan man kommer ju få genomleva varenda offer. Från början till slut, så långt efterverkningarna är. Så att liksom, så att det största i upplevelsen hände egentligen där. Det här var mitt livs ondaste handling. Alltså där jag aktivt har skadat någon för att jag ville det. Jag hade inget annat sånt. Jag var normalklantig med folk, får jag väl säga. Ja. Om man tittar på vad villkorslös kärlek är. Ja, och den villkorslösa kärleken du fick uppleva när du träffade ljusgestaltning, att oavsett vad du har gjort så är du precis lika älskad. För att du själv ska kunna kliva in i en sån villkorslös kärlek så innebär det ju också en empati för förövaren. Ja, eftersom i det läget är ju jag förövare. Och det finns ju inget bättre sätt egentligen att få den empatin för förövaren mer än att vara den förövaren också och förstå omständigheter kring det. Ja. Och det här gör ju också att bilden av förövare generellt, alltså människor som slår, som skadar, som knivskär eller använder narkotika och sen av en händelse kör ihjäl sin kompis eller vad det nu är för någonting som har hänt. Det är ju så enormt mycket som händer att vi får kärlek ändå, utan utmaningen det är ju att känna den här villkorslösa kärleken för en själv. Det här var liksom den kraftigaste pedagogiska poängen. Hade du bett mig säga en enda stund i din upplevelse som har gjort störst förändring på dig, så är det precis här i den här upplevelsen. För då blir det här praktiserat. För det här ser jag är någonting negativt dåligt. Och jag får ju så mycket kärlek så att det här, för det första det som hände när jag står där och snyftar, vilket jag gjorde även fast jag var där och kände mig usel, misslyckad, så kom jag liksom av mig i min känsla lite för att titta på honom. Och då sa han till mig, men sa han, du är människa, sa han. Och det fanns en förlåtelse och sån kärlek i rösten. Och det är inte möjligt att vara människa och göra perfekt. Det går inte. Det viktiga är, allt handlar om vad du lär dig. Och vad som kan liksom bidra till kärlek och utveckling. Det handlar bara om det nu. Och då var det som att jag förstod vad han sa. Och det här som jag säger, att jag lyftade med hans kärlek till mig. För det var så, gick inte att stå emot. Det brändes bort allting. Så det, även om jag blir ledsen nu när jag pratar, för det är ju, jag känner jag har hela hennes liv inom mig. Och det går liksom inte att förbise. Men det blev väldigt ljust. Och just det här att känna att jag är aldrig annat än förlåta. Svårigheten är att förlåta sig själv. Det är liksom det med. Så det här är liksom den stora efterprocesserna. Efteråt när jag gör saker och annat. Att liksom försöka få ihop det här med kärleken till sig själv och kärleken till den jag träffar. Och hur jag gör när jag blir arg på någon. För jag har samma känslor som innan. Kommer från en släkt med kort stubin. Men jag är sån. Men kan jag älska mig som en sån person? Eller kan jag älska mig bara när jag är bra? Ja, då är det ju inte villkorslöst. Så det brottas jag med varje dag. Så gott. Och summan av det är att det känns väldigt lugnt inombords. Och jag tänker, just för att kunna förlåta sig själv, det börjar ju med den här förståelsen
Och tänk vem du skulle varit utan den här insikten, alltså, och hur mycket det har berikat dig. Ja, det går nästan inte att föreställa sig idag, för att jag har haft ett snällt beteende mot folk. Den där gången jag ansträngde och jobbade ihjäl mig för att nu ska jag vara en god människa. Och då betydde det ingenting. För jag menar inte. Det var bara liksom ett beteende. Det var inte en genuin känsla. Kan du ge ett exempel på det? När det var den lilla saken som gjorde hela skillnaden? Som du inte förstod. Det var det som gjorde det. Ja, men jag kan ta ett exempel. Alldeles vardaglig situation där jag är i ett rum. Jag tror det är ett varuhus eller någonting sånt där. Och så är det någon som tappar någonting. Och så ser jag det. Och så som en impuls så tar jag bara upp den. Det som personen tappar och sa du tappar det här. Det satt i månader eller år för den personen. Att den kände sig sedd och kände sig... Handlingen var älskvärd, eller vad jag ska säga. Så det var liksom inte något märkvärdigt. Det var egentligen att bry sig om. Säga ja, ta disken eller... sätta sig på huk vid ett barn som har ramlat som man inte känner och fråga är du ledsen, gör det ont, får titta på knät och så. Alltså det är sådana där saker som alla gör. Det var otroligt betydelsefullt. Jag försöker bara se hur kan jag liksom hitta en kärlek i det här, inklusive för mig själv. Och ibland går det inte. Ja, då får jag känna en kärlek för mig för att det gick inte. Jag klarar inte mer. Och det är okej. Varför ska jag ägna mitt liv åt att döma mig när jag inte blir dömd? Däremot vill jag ju bli medveten om jag gör någonting som är fel, som skadar någon. Och den där Ja. okunnigheten är ju bara det att liksom man gör saker för att man är lite självgod. Det är ju något som man hela tiden liksom, om man själv granskar sig själv så kan man ju verkligen relatera till. Man tycker jag är en god människa. Men vad var min intention egentligen? Ja. Nej, men det här var ju liksom det stora ögonblicket, var att liksom få inse hur mycket man påverkar sin omgivning. Ibland är man mycket bättre än vad man tror. Man tror att folk tänker, tror att folk gör. Folk är snällare än vad man tror. Det får man reda på. Och där man är sur på någon och kanske ältat ett ögonblick i hela livet. Och så fattar man att personen förstod bara inte. För att man var den personen. Och den personen som har trott är sur på en själv i 10 år sedan efteråt. Och så ser man en person inte tänkt en sekund på mig efter det. Så det är väldigt mycket som blir omkalibrerat i ens självbild efter just den här livsgenomgången. Och när den var klar och det kändes som något hade reparerats inombords i mig. Och då var det som att det var en slags sprittig glädje på fältet där jag stod. Alla hade väntat på det här livsgenomgången. Nu hade jag gjort det och det kändes som att ha gjort någonting. Och sen så känns det som 1000 personer håller på och pratar om det samtidigt. Och så vänder han sig mot mig och jag känner mig liksom förändrad, för nu vet jag ju allt mörkt och vackert som jag har gjort. Och jag vet att jag är lika älskad för det. Så säger han, men du, säger han, har du några frågor till mig? Och jag blir ju liksom i gasen. Det känns som att öppna ett rum med 1 miljard julklappar. Alltså. Så jag sa ja, jag har det. Och det kändes som att vara bråttom att ställa. Så jag bara köttade på alltså. Jag frågade på allt jag hade.